Du ska prata, därför behövs cyberfeminismen. Precis. För de som inte känner dig så har ju du grundat, varit med och grundat Piratbyrån, The Pirate Bay bland annat. Du forskar om normer i nätkulturer mm. och idag jobbar du med yttrandefrihetsfrågor på biståndsorganisationens Sida. Mm, precis. Ja. Och sen så har du skrivit ett blogginlägg faktiskt på DG Digital där du pratar om digital mångfald. Vad menar du med det? Jag tänker att internet är ju faktiskt till för alla och alla får plats här så det är väldigt viktigt att vi ser till... Tack. Det är viktigt att vi ser till att alla också görs plats, att alltså det görs plats åt alla och det är det som är den digitala mångfalden som vi alla måste hjälpa till med. Mm, vad spännande. Du har ju också ett starkt fokus på mänskliga rättigheter, särskilt hur de förvaltas och utvecklas på nätet och kvinnors rättigheter i formatet cyberfeminism, det är det vi ska prata om idag. Precis. Varsågod. Tack. Och tack dels för att du outade mig som aktivist, vilket jag ju var innan jag blev rekryterad av staten. Eh, också lite roligt att... Eh, oj, nu hamnade det där jättehögt upp. Eh, att eh, ni hade med filmklippet från Stockholm Internet Forum, som vi på Sida är väldigt stolta över att arrangera. Eh, den uppmärksamma såg mig dessutom inom någon meta tillvaro, långt bort i filmen. Eh, och jag arbetar ju då som ämnesföreträdare för yttrandefrihet och ICT, som det så fint heter på sida språk. Eh, sida en biståndsmyndighet eh, och där har vi olika titlar. och Ämnesföreträdare innebär att man eh, förstärker och fördjupar vårt arbete inom vissa frågor. och Mitt område är då yttrandefrihet och ICT. Eh, och Det är väldigt kul att vara här. För några år sedan så hörde, hörde jag till den skaran som argt klagade på att det var för mycket män på scen på internetdagarna. E också det som gjorde att vi startade kampanjen Tacka Nej, som syftade till att se till att det inte skulle vara enbart män på scen. Och nu är det bra. Nu är det ju superbra på internetdagarna, det är bra på så många andra ställen också. Och det här eh, forumet som ni gör här kan ju dessutom spekulera om framtiden och inte bara gnälla om hur, hur dåligt det är, utan vi kan också jobba framåt. Eh, och det är ju kul. Fast jag jobbar ju inte riktigt med det. Jag jobbar ju inte med tillväxtfrågor. Och även om jag har världens bästa jobb så jobbar jag nästan bara med saker som har gått riktigt dåligt. Jag jobbar på, om, med, saker, med, med rättighetsfrågor och med mycket säkerhetsfrågor för människor som befinner sig i väldigt utsatta situationer, som jobbar med mänskliga rättigheter, som ibland jobbar med kvinnors rättigheter eller till exempel är kvinnliga journalister. Och därför är jag här för att prata om cyberfeminism. Och så får vi se hur det här tas emot av, av resten av panelen sen. För det är ju så här, redan de tidiga cyberfeministerna, det är ju inte Maja som har myntat begreppet cyberfeminist, även om hon är den första statliga cyberfeministen. Redan de tidiga cyberfeministerna spekulerade om nätet som neutral mark och det här gjorde man för 20-25 år sedan. När internet började växa fram så såg man framför sig hur internet skulle kunna vara en plattform där alla fick plats och alla kunde få vara precis de de var oavsett kön. Alltså att man skulle kunna få vara sig själva eller den man ville vara. Eller kanske någon helt annan. Men man skulle i alla fall kunna finnas bortom en könad, kötslig kropp och istället kunna få vara till exempel androgyna med makt över sitt eget jag. Och så enkelt var det ju inte. Det vet vi ju här idag. För Det är ganska lockande att tro att med neutral teknik, som internet skulle kunna vara, så kommer också oskrivna blad. Men så är inte fallet. Snarare tycks det som att de samhälleliga normerna, de kontaminerar, de liksom smittar av sig på nätet på det som skulle kunna vara så bra. Och istället för att skapa en, en ny typ av nätnormer så förlängs de normer som vi har i köttvärlden eh, snarare än att de förändras. Och så skapas en miljö på internet som utifrån ett mak maktperspektiv är väldigt lik den bortom nätet. Och det gör att nätets karaktäristika, alltså det som gör att nätet är så fascinerande som det är, gör att utfallet ibland blir lite annorlunda än vad det är i köttet, men kanske inte så bra som det skulle kunna vara. Och därför behövs det alltså en nätanalys med genusperspektiv. Och det kan man kalla en cyberfeminism. Eh, och det här är ett begrepp som jag tror måste återaktualiseras nu, och kanske ännu mer nu, eftersom vi har kommit så pass långt här i Sverige, så att vi kan liksom se att vi har kommit ganska långt, men det är ganska mycket kvar också. Och Det måste vi göra just för att synliggöra problemen så vi inte glömmer bort dem i all den här uppståndelsen över hur bra vi är. Utan Vi måste också försöka erbjuda en förklaringsmodell som kan göra att vi förstår strukturerna bättre och därför också kan förbereda oss med mer systematiska åtgärder. Det jag ska göra här idag är att prata lite grann om hur, vi, hur jag ser på hur vi har det här i Sverige och hur vi ser på Sida, hur, vi, hur det är i andra länder och försöka knyta, det här, knyta ihop här och där på ett sätt som förhoppningsvis är begripligt. Ehm. För det är ju så här att här i Sverige har det pratats mycket om nätkränkningar och näthat. Och idag är det så att unga tjejer som tar sig ut på nätet idag måste bygga upp en beredskap för att förr eller senare kommer de bli dragna i smutsen. De kommer bli förnedrade på ett eller annat sätt. Och det här måste de vara beredda på. Och det här är ju helt bedrövligt. Samtidigt som jag menar att det här är någonting gott, den här beredskapen. Alltså en, en, en människa som idag tar sig ut på nätet måste vara självsäker och tillräckligt säker i sig själv för att vara oantastlig. Men, och, och därigenom också vara väl rustad för de motgångar och utmaningar som de tvingas möta ute i nätlivet. Men det är förstås inte en rimlig väg att vi ska fostra våra unga tjejer till att vara beredda på att bli kränkta. För situationen är för många, och framförallt kvinnor i offentligheten, väldigt påfrestande. För några år sedan så sände Uppdrag granskning ett program som heter Män som hatar kvinnor. Och de som inte har sett det, borde se det. Och de som inte har sett det på länge, borde se det igen. För exemplen som, som där finns i hur kvinnor som skapar sig utrymme i det offentliga rummet möts av hot, hat och kränkningar, det är återigen sevärt. Journalister, debattörer, artister, spelutvecklare. Mins Gamergate till exempel, som i jämna mellanrum blossar upp som en påminnelse om att kvinnor minsann inte ska tro att de är någonting i spelsammanhang på nätet. Ursprungen, ursprunget är en kedja händelser som sträcker sig från när amerikanska speljournalister ifrågasatte sexistiska normer i spelmiljöer. Och sen blev de nätkränkta och till slut också fick de motta högst detaljerade bombhot och illustrativa beskrivningar om hur de sakta skulle styckas. Minns Hennes Facebook-sida för några år sedan, där en kvinna som undrade varför hennes och Maurits sålde tröjor med tryck på den se för den sexuella övergrepp dömde amerikanska artisten Tupac Shakur. Hon möttes inte av förståelse, hon möttes av hot om våldtäkter. Och minns också alla de kvinnliga ledarskribenter som gång efter annan har fått läsa mejl som snarare än recensioner av texterna innehållit spekulativa gissningar om hur ofta de egentligen får ligga. Icke att förglömma Instagramuthängningarna i Göteborg som för några år sedan ledde till att ungefär 200 ungdomar hängdes ut med namnbild och en påhittad historia. Och Det absoluta flertalet, åtta av tio, var tjejer. Även några killar hängdes ut och det är lite ovanligt. Men för den skull är det inte en förmildrande faktor. För tjejerna hängdes ut som lösaktiga slampor medan killarna effektivt avväpnades från sin sociala manlighet och kallades gay players och böghoror. Oavsett kön blev alltså kärnan i uthängningen här påstått promiskuöst leverne eller en avvikande sexualitet. Och det här är ingenting nytt. Man behöver inte titta så långt tillbaka i tiden för att se att det här är ett återkommande mönster. Det här är en sexuell tradition av vad som brukar kallas slutshaming. Istället för att angripa argument så angriper man personer på sexuell bas. Man definierar någonting som avvikande och Därigenom så sätter man ganska snabbt normen för hur saker och ting bör vara för att inte vara skamliga. Och de som inte följer strömmen de blir snabbt och effektivt hackkycklingar. Man blir snabbt ett fråntagen sin sociala status och lätt stämplad som mindre tillförlitlig eller för den delen mindre värd person. Man blir ett kön. Och här finns det en problematisk twist. Det är nämligen så att det finns en risk för den som säger emot de här argumenten att man förstärker känslan av utanförskap hos någon som redan syns som avvikande. Och Det jag menar är att om man deklarerar att den som har blivit utsatt för den här typen av tomma rykten minns han aldrig skulle vara sådär slampig, eller sådär är hen inte egentligen. Då skapas ett ännu större gap till de ungdomar som idag befinner sig ute på nätet och som kanske skulle kunna tänka sig att ligga runt en del. Det är som en inverterad slutshaming som gör att man istället för att återupprätta någon form av förlorad social heder så skapas en väldigt destruktiv bild av hur vi människor bör vara. Men det här som jag pratat om hittills har ju rört Sverige, men det är ju inte bara här det här händer. Var vi använder oss så ser vi en alltjämt stor digital klyfta. Och skillnaden är förstås väldigt olik beroende på tillgången till nät. Men tillgången till nät kan bero på väldigt många olika, olika saker. Både den ekonomiska tillgången förstås, men också den politiska eller sociala. Eh, beroende på vilket kön, kön man har eller hur välställd man är eller har, hur välställt man har det eh, så har man olika tillgång till det som vi kallar internet. Jag ska ge några nedslag. Vi ser nämligen en global generell trend där vi jobbar i Sidas samarbetsländer och vi jobbar i många av världens mest ofria länder. Där ökad, en ökad trend av extremism, konservatism och repression gör att redan svaga grupper utsätts ännu mer för rättighetskränkningar. Och nu vet vi att en förutsättning för en ökad jämställdhet är en kvinnorörelse som har frihet att verka, kommunicera och bli lyssnad på. Och ändå så minskar det globala stödet till kvinnoorganisationer. Sida är en av få biståndsmyndigheter som väljer motsatta vägen och vi har faktiskt tredubblat vårt stöd till organisationer som jobbar för kvinnors rättigheter de senaste fem åren. För vi tycker att det här är så himla viktigt. Att en kvinnorörelse som verkar fritt och har möjlighet att agera i offentliga rum, det är det som skapar riktig jämställdhet. Det handlar om att vara en röst i det offentliga samtalet och ha en möjlighet att påverka den allmänna opinionen. En central aspekt kring det här är förstås kvinnors utsatthet på nätet och i andra offentliga rum. Och då rör det ofta sexuella trakasserier eller hot om könsbaserat våld. På ett helt annat sätt än män utsätts kvinnor för rykten och hot kopplade till att de är just kvinnor. Till exempel i Azerbaijan, ett av världens mest ofria länder, där har den undersökande journalisten Khadija Ismaili Ismailova grävt länge och djupt i statens korrumperade affärer och Nyligen blev hon faktiskt dömd till sju och ett halvt år i fängelse för någonting som många tycker var falska grund, eller för någon, på falska grunder. Och Det är upprörande i sig, men upptakten till det var ännu värre. För för snart fyra år sedan fick Khadija ett brev på posten. Det var mitt under ett pågående gräv när hon försökte rota i vad statens pengar egentligen tog vägen. Då fick hon tillskickat sig bilder som tagits med dold kamera från hennes sovrum. De visade hur hon och hennes pojkvän hade sex. Och med de här bilderna så kom också ett brev som hotade henne med offentligt åtlöje om hon inte skötte sig. Samma bilder skickades till hennes, vän, till hennes pojkvän, till hennes familj och också ett stort antal nyhetsredaktioner. En vecka senare, när hon gjort klart att hon inte tänkte backa, då spreds bilderna också online. Det är fortfarande oklart vem som låg bakom inspelningen, men Khadija anklagar den sittande regeringen. Och det här är intressant, för att det enda hon såg som sin utväg i det här, att kunna skapa sig ett rum där hon faktiskt kunde verka trots de här uthängningarna, var att bygga ett tält. Ett fysiskt tält i sitt eget hem. För Hon kände sig inte trygg. Och i det tältet kunde hon fritt arbeta och leva. Så hon var tvungen att skapa sig ett fysiskt rum i rummet eftersom hennes personliga integritet blivit kränkt på det här grova sättet. Och nu sitter hon dessutom i fängelse. I Pakistan, som är ett land som vi inte hör så mycket om, där är internetpenetrationen 10 procent. I Sverige är den ungefär 95. Och Gång efter annan så kommer nu rapporter från Pakistan om hur flickor, unga flickor, trakasseras på Facebook. Och det absolut vanligaste är att någon går in och snor deras profilbilder och klipper ihop dem med porrbilder som man plockat från internet. Det behöver inte vara fina fotoshoppningar, men det räcker för att när de bilderna sprids, vilket de görs, till vänner, familj, ibland till skolor, så har det ödesdigra konsekvenser. Familjer förskjuter unga flickor och de tas ur skolan. Det har hänt också att skolor har sparkat ut flickor just på grund av den här ryktesspridningen. För i ett starkt patriarkalt samhälle som Pakistan så är det här spiken i kistan för alla typer av socialt sammanhang. På grund av maktstrukturer och systematiserade trakasserier, konservativa värderingar och en institutionaliserad slutshaming så har det här så pass eh, stora konsekvenser att många flickor faktiskt försöker ta livet av sig. Men där finns goda nyheter, trots allt. I Pakistan finns hjältar som reser land och rike runt och utbildar unga kvinnor i nätsäkerhet. De lär unga flickor och kvinnor att kryptera sin data, att hantera sina appar på säkert sätt och lär sig att dokumentera och spåra eventuella hot. Och det är en miljö där de är trängda mellan sociala koder, radikala talibaner och en obefintlig rättssäkerhet. Och så ett sista nedslag som är lite mer positivt. I Kenya finns det en grupp som kallar sig Akiratrix. De fångar upp unga tjejer i den fattiga slummen i Nairobi och ger dem en plats på deras innovationscenter. Ungefär det som här skulle kallas för inkubator, om man nu skulle prata entreprenörska. Men det här är bara för tjejer och därför alla som genomgår deras program, förutom ett socialt sammanhang, också en utbildning i programmering. Så från att ha varit ytterst utsatta i en otroligt svår kontext som Kenya, är, får alltså unga tjejer en möjlighet att inte bara resa sig utan också bygga en framtid för sig själva och många gånger sin familj. Så bland alla dåliga nyheter som jag ändå brukar komma med så finns också några goda. Men det är också tydligt att cyberfeminismen behövs, och det är både här och där.